Liv i högsta hugg försöker den maskerade rånaren kasta sig över restaurangdisken på Chance Garden i New York. Men han har inte räknat med hårdingarna i köket. För här kommer kocken och hans kollega svingande med soppslevarna. Och det är nog för att rånaren ska fly utan att få med sig en spänn. Men rånet som inträffade i förra veckan var inte hans första. Bara en halvtimme innan hade han slagit till mot en glassbar i samma köpcentrum. Där tvingade han till sig $500. Och mannens rånturné började redan före jul. Först mot Dunkin Donuts och sen Taco Bell. Nu jagas den misstänkte rånaren som beskrivs som artig och småpratande av polisen.